upp då, då. Och där går starten. Alla hästarna är fint iväg. Långt där ute nummer 6 Mr. X med Melissa Juneskans har lite grepp här just nu. Inifrån kommer då Tingeling mycket fort, och det är Tingeling med Sofia Presitz som går mycket fort här och kommer att vinna det här för Smedvallens Furir och Elin Helman. Nummer 1, Tingeling, Sofia Presitz.